Vi står här på Handelshögskolan och det har precis varit ett seminarium om penningligan. Intäkter och kostnader för svensk elitfotboll. Vad kan man göra här för att få fotbollen till att bli populärare? Ja, vi använder ju ekonomin egentligen inte som ett mått på framgång utan som ett medel till att bygga våra lag och orka hålla igång våra spelare och satsa på talangutveckling och tusen andra saker. Vi är en sportslig verksamhet, men sporten är också extremt beroende av sin publik. Så att vi har väl egentligen tre områden vi satsar mycket på och försöker jobba med att utveckla, och det är våra tre största styrkor och även våra tre största problem samtidigt ibland. Och det ena är publik naturligtvis, det är våran bas, det är våran styrka. Vi har bland Europas bästa supportrar och det är en enorm tillgång för oss. Samtidigt så behöver vi jobba med en del av vissa bitar av läktarkulturen när det går överstyr ibland. Och det är en stort omfattande arbete mot en väldigt liten problembild. Men den behövs jobbas med för att den här stora effekten av det positiva som supporterskapet gör ska lyftas fram. Det andra är talangutvecklingen, och det är vi duktiga på i Sverige. Vi är bra på att producera mycket bra fotbollstalanger, men vi måste också orka behålla dem. Och idag är det väl så att många sticker utomlands för att det är bättre löner och finns mer pengar i de utländska lagen, även på ganska låg nivå. Så där behöver vi bli starkare och bättre i olika former. Och det sista är väl kanske ett udda område, att vi behöver bli lite mer moderna i vårt sätt att hantera vår publik. Det vill säga IT-frågor, att vi har gemensamma stödsystem för att ge service till våra partners och framförallt till våra supportrar. Det vill säga biljetthantering så att vi kan hantera borta biljetter på alla arenor runt om i landet på ett enhetligt sätt. Eller vi pratar om olika typer av servicer som att kunna få matchdagsintervjuer eller statistik eller matchbilder och etc. etc. på ett enhetligt och gemensamt sätt. Så att för oss är ju kanske IT-frågan, talangutvecklingen och publikfrågan de tre som vi jobbar mest med just nu. Och det känner vi oss rätt trygga med. Det är mycket kvar, men vi har kommit en bra bit på väg. Vi såg ju här på siffrorna som presenterades att det är väldigt, väldigt många tomma stolar på de allsvenska anläggningarna. Det beror på hur man ser det. Vi ökar ju nu, så vi tar ju mer och mer i beläggning. Vi har ju ökat kapaciteten i våra ligor genom att bygga större och modernare anläggningar. Och det har också resulterat att det kommer mer publik. Så förra året slog vi publikrekord i ligan sedan allsvenskans nästan 100-åriga historia, och vi slog enskilt också för Hammarby. Slog ÖIS gamla rekord från 59, och det var i princip fullsatt. Så att totalen, vi är uppe på 57% beläggning. Vissa lag är det nästan svårt att få en biljett nu till många matcher. Så att, det är nog bra att vi har kapacitet, för vi ska öka en bit till och fylla de där arenorna. Hur kan SEF och de allsvenska och superetta föreningarna jobba för att få fler folk att komma till arenorna? Ja, då tror jag det handlar om evenemangsutveckling. Det är alltså de som redan går, den typen av publik, våra kärntrupper så att säga, våra som vi kallar patrioterna eller läktarexperterna, det är de grupper som är stabilast och går och verkligen älskar lagen. De behöver kompletteras av en grupp som vi kallar lite för matchkonsumenterna. De som kanske hellre tittar på Champions League-matcher eller Premier League-matcher, La Liga etc. och tittar på utländsk fotboll och kanske har rynkat på näsan lite grann åt allsvenskan. Och den gruppen är ganska stor, och den har börjat komma tillbaka och titta på allsvensk fotboll och inser att upplevelsen kring matchen, inte bara fotbollen i sig utan också hela stämningen som är på läktarna, är faktiskt någonting i absolut toppklass i Europa. Så att vi håller på att vinna över en hel del i den gruppen, och det är väl de vi ska fortsätta vinna. Din andra punkt var talanger och att man ska behålla talangerna längre. Nu har vi en jättetalang i allsvenskan i Alexander Isak, ja, som det spekuleras i om man ska försvinna i nästa fönster eller till sommaren. Hur ska man behålla honom till exempel och andra stora talanger i allsvenskan? Jag tror att någonstans får vi inse vår plats i näringskedjan. Det är ju inte realistiskt om man nu får fram superstjärnor. Jag tycker det är otroligt kul att se Isaks utveckling. Precis som man såg Zlatan för ett antal år sedan. Det kanske är samma kaliber på de här två, vem vet. De ska vi naturligtvis förlora förr eller senare. Men vi ska förlora dem i ett läge när de rekryteras som stjärnor till utländska lag. Inte bara som en dussin investering. För att när de åker utomlands så kan de lätt få pengar. Men det är viktigt att de verkligen får uppmärksamhet. Att det är lag som köper dem som en stjärninvestering. Och gör de det, då får de gärna vara 17 om så krävs. Det spelar ingen roll. Och det får vi inse att sådana stjärnor, de ska lämna Sverige. Åtminstone under överskådlig tid. Det som är problemet idag är att vi tappar ungefär 150 andra spelare. För det är ungefär den volymen vi har haft nu på några år. Och Håkan Eriksson lyfte upp det på sin presskonferens när han tog ut U21-landslaget här. På att det är alldeles för många som lämnar allsvenskan för tidigt. Och hamnar på bänk eller en för dålig farmalag. Ja.
Vi är helt överens kan jag säga. Och det är en av frågorna vi måste titta på. Hur skapar vi fler speltillfällen? Hur skapar vi skuggligor eller skuggmöjligheter? Har de för bråttom? Ja, det kan jag nog tycka. Men det är svårt att stå emot när det kommer agenter och lag med stora penningsedlar och det är anrika namn. Och man säger att nu ska Manchester City ska få gå till deras ungdomsakademi. Men är man krass kan man säga att det är sällan ett bra karriärval. För du drunknar bland hundratals andra talanger och slås ut. Medan du kanske är en stor stjärna om du är kvar i Sverige och utvecklas några år till. Och sen rekryteras in till ett A-lag istället. Pågångsbesökare, de målar ju upp en bild av bengaler och huliganer på fotboll som ett argument till att de inte ska gå. Stämmer den här bilden som det målas upp? Både och kan man säga. Det som är svårt med bengalfrågan är att det finns flera olika hörn att utgå från den här diskussionen. Ett, det kan vara farligt om det sköts dåligt, men det kan också skötas ganska sunt och ganska riskfritt. Vi vet att det finns andra länder som har bengallösningar som är lagliga och där man sköter det på ett sätt som ibland liknar som också våra mer olagliga grupper gör på helt egen hand. Så det är kluvet allt från farligt till betydligt mindre farligt. Det är från lagligt till olagligt. Och det är kluvet från stämningshöjande som många trots allt anser att det här är. Och det får man väl vara ärlig och säga att i många typer av evenemang använder man ju pyroteknik för att höja stämningen kring rockkonserter och idrottsevenemang också i andra former.